allihopa! I den här videon tänkte jag göra en tag. Och den här taggen heter The Secret Diary of a YouTuber. Alltså typ den hemliga dagboken om YouTuber. Så man ska alltså svara på lite frågor som handlar då om sig själv och YouTube, antar jag. Och jag blev taggad av Josefin här på YouTube. Hennes kanal heter Josefine Maria. Så tack till dig Josefin för att du taggade mig. Det är 12 olika frågor som jag tänkte gå igenom lite snabbt nu. Så vi sätter igång. Okej, fråga nummer 1 är: hur länge har du hållit på med YouTube? Och den här frågan är typ lite tricky för mig. Min första video som jag la upp här på YouTube la jag ut i januari förra året. Så det var ju cirka typ 1 år och vad blir det, typ 7 månader sedan. Men jag började liksom med YouTube innan den videon, men det är det att jag har liksom raderat de allra liksom gamlaste, äldsta. Så jag har hållit på lite längre än den senaste videon jag har kvar. Förstår ni? Alltså jag har ingen aning om när jag postade min allra första YouTube-video. Men den äldsta jag har kvar är som sagt från januari förra året. Och det var ju 1 år och 7 månader sedan. Så jag kanske har hållit på i cirka 2 år, kan vi säga. Fråga nummer 2 är: när tror du att du kommer sluta med YouTube? Och jag har absolut inte planerat att sluta med YouTube snart. Jag tänkte hålla på liksom så länge jag kan och så länge jag tycker det är roligt. Och det är jättesvårt att säga liksom hur länge jag kommer tycka det är roligt. Men som jag känner nu så tycker jag fortfarande att det här är jättekul och jag känner att jag kommer hålla på ett bra tag till. Så ni får nog vänta er att stå ut med mig ett tag till. Nummer 3 är: det bästa med YouTube. Och gud, alltså jag har ingen aning. Jag älskar liksom YouTube. Jag älskar hela YouTube. Jag älskar att ladda upp videos. Jag älskar att ha en YouTube-kanal. Att göra videos, att ni tittar på mina videos. Och alltså jag vet inte vad jag älskar med själva YouTube. Jag bara gillar hemsidan. Och att jag gillar att man kan ladda upp videos och liksom skapa eget material som andra sen kan kolla på och lära sig av. Men jag älskar att göra videos och jag älskar att titta på andra videos. Man kan liksom hitta vad som helst på YouTube. Det är bara liksom söka så får man upp det man letar efter. Allt finns liksom på YouTube. Fråga nummer 4 är: det värsta med YouTube och vad gör du för att förbättra det? Det värsta med YouTube, eller alltså det är inte liksom med YouTube, själva hemsidan i sig, men alltså det värsta är väl att det tar mycket tid av min tid. Men det är ju inte liksom YouTubes fel att det tar mycket tid för mig att spela en video och redigera dem. Men det är väl det enda jag liksom skulle säga att typ är dåligt, att det tar mycket tid. Det tar liksom bara inte en kvart att fixa ihop en video. Även fast ni kanske bara ser en kvart så tar det ju mycket längre tid. Det finns så sjukt mycket jobb bakom den kvarten. Och så sjukt mycket tid som jag lägger ner för att få den kvarten och ladda upp den kvarten för er. Den ska filmas, den ska redigeras och den ska laddas upp. Och jag är så här jättenoga med typ att allt ska vara perfekt, för att jag hatar att ladda upp en video som jag inte är nöjd med. Och vad jag har fått förbättra är väl typ ingenting. Jag vet inte, jag kan ju inte liksom förbättra, jag kan ju inte ändra på att det tar mycket tid. Fråga nummer 5 är: hur många thumbnails tar du innan du väljer den du ska använda? Och jag tar inte så många faktiskt. Eller alltså det beror på. Eller jag kanske tar 5 stycken, jag vet inte om ni tycker att det är mycket, men jag skulle inte säga att det är så mycket. Ta liksom 5 olika bilder och sen välja den bästa utav dem. Men ibland så vill jag liksom, eller väldigt ofta nu för tiden, så gör jag ju så här, alltså 4 bilder i ett litet collage. Och då kanske jag tar typ 10 bilder. Nummer 6 är YouTuber crush. Och jag skulle typ säga Yosag för att han är så snygg. Jo, men han ser bra ut och han gör väldigt roliga videos och han är jätteskön. Alltså han verkar så rolig och jag älskar typ hans prankvideos när han så här prankar andra och så vidare. Jag tycker han är en jättebra YouTuber. Och fråga nummer 7 är: vem vill du göra en collab med? Och då säger jag såklart min favorit, Miss Clamorazzi, för att hon är så grym. Jag vet inte varför jag gillar henne så mycket, men jag tycker bara att hon verkar en grym person, för det första. Och sen gör hon så bra videos, hon har så bra kvalitet.
Hon redigerar jättebra, hon pratar om produkter jättebra, hon sminkar sig jättebra. Och jag bara tycker att det är väldigt underhållande och kul att titta på hennes videos. Och fråga nummer 8 är, vad brukar du ha på dig på underdelen? Det låter lite konstigt. Men alltså, vad brukar man ha för kläder ner till? Och jag har alltid något bekvämt, såklart. Jag tror alla youtubers typ har det, för att varför ska man sitta i typ tajta jeans när ni inte ens ser the bottom half? Så jag har alltid något bekvämt. Ibland sitter jag typ i pyjamasbyxor och det fungerar jättebra, för ni ser inte att jag har pyjamasbyxor på mig. Som idag har jag mina yoga pants. De är väldigt bekväma och det är typ som mjukisbyxor. Och det som är bra med de här är att de är väldigt snygga och väldigt, alltså det ser ut som typ vanliga byxor, så att man kan ju liksom ha dem ute. Fråga nummer 9. Hur lång tid tar det innan du faktiskt klickar på record-knappen? Det beror på vilken video jag ska spela in, men det är oftast väldigt mycket så här förberedelser jag gör innan jag klickar på record. Men om det är till exempel en halv video, så hämtar jag alla plagg och alla produkter. Och sen söker jag upp alla länkar och sparar dem, för att jag lämnar alltid dem i beskrivningen så att ni lätt ska kunna liksom hitta till sakerna jag pratar om. Och sen letar jag också upp alla priser och skriver upp dem och så vidare. Men som när jag gjorde den här videon, så behövde jag bara hämta min dator och sätta mig och prata. Så det beror liksom helt på vilken video det är. Och fråga nummer 10 är, vad tycker du om YouTube-communityt eller nätverket? Och jag älskar det. Jag tycker det är jättehärligt och jättebra och jättestort. Och det är så kul att det har börjat växa jättemycket i Sverige. Det är liksom jättestort i Sverige nu också. Vilket jag tycker är jättekul, för några år sedan så var det typ jättelitet. Typ 10 personer på min YouTube. Men det är jättekul att det växer och växer och växer och växer. Och ja. Fråga nummer 11 är, vad är din hemlighet till en framgångsrik YouTube-kanal? Och jag har ingen direkt hemlighet, men jag vet att om du har bra kvalitet så kommer det hjälpa dig jättemycket. Liksom bra ljus, bra ljud och bara liksom i helhet bra kvalitet på dina videos. Och sen även att ha tålamod. Det är typ en jättetråkig mening som man får höra jämt, men det är liksom så. Du kan inte börja med YouTube och tro att du kommer få 100 000 prenumeranter på en vecka, för det får man inte. Man liksom fortsätter att göra videos hela tiden och till slut så kommer du få mycket prenumeranter, men det går liksom inte så här. Det där var en väldigt dålig knäppning. Det går inte så här. Det går inte så. Och sista frågan är, vem ska nu göra denna tag? Och jag taggar alla er som tittar på den här videon, och om ni gör den så kan ni skriva det i kommentarsfältet så jag kan gå in och kolla på era videos och gilla dem och kommentera dem. Och sen kommer jag tagga några YouTubers i beskrivningen också. Och som jag sa i förra videon så har jag öppnat en bloppis och det var jättekul. Allt är typ slutsålt nu, men jag har en till hög med kläder som står på mitt rum som jag bara ska fota och så vidare, och sen ska jag lägga upp dem på hemsidan. Så det kommer komma fler kläder, så håll utkik på min bloppis. linsbloppis.tiktel.com. Här bakom mig, så om ni ser det där gröna, det är massa, vänta, så. Om ni ser det där gröna så är det en massa paket som jag ska skicka. Men det var faktiskt allt för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Om ni gjorde det, så vet ni vad ni ska göra. Ni får ha det bäst, så hörs vi. Come on to me.